centrala Stockholm, kom. Ja, SM0HXM, SM0BMC. Jag sitter faktiskt också i bilen idag. Jag sitter vid Järlasjön då, Bert. Ja, jag vet inte om du kör sjöar och kommuner sådär. Men vad kul att du kör mobilt när du och snurrar runt i stan. Ja, jag hade inget annat att göra. Jag väntar på frun här. Så. Hon är på någon undersökning på sjukhuset. Så jag har lite tid över här. Så jag sitter på Fjällgatan. Kom. Ja, det är uppfattat. Jag befinner mig i Nacka. Ska man googla så är det Järlasjön då. Så att det är ganska nära Sickla då. Så det är inte jättelångt mellan oss. Men du ligger ju på plus 20 nu. Ja, det går rätt bra här på 7. Jag körde nyss här en tysk SDF 2PY. Och...